Jag undrar, vad mäter en anemometer? Vindens hastighet, salthalten i vatten, luftfuktigheten eller lungkapaciteten? Jag använder mig av stjärnorna. Det är stjärnan du vill ha här? Ja. Andra livlinan, det är ni, stjärnorna. Har ni hört talas om en anemometer? Tyvärr inte. Salthalten i vatten. Lungkapaciteten. Det är vindens hastighet. Då har vi ett svar på vinden, ett på salthalten och ett på lungkapaciteten. Det är tillåtet att ha två livlinor på samma fråga. Det går alldeles utmärkt. Får jag ta ringen vän då, den sista? Vem ringer du? Lennart Wik. Vi ringer Lennart. Vem är Lennart? Han är min gode mans man. Okej. Okay. Då ringer vi Lennart och kollar. Vad mäter en anemometer? Vindens hastighet, salthalten i vatten, luftfuktigheten, lungkapaciteten. Det vet icke jag. Ingen aning faktiskt. Nej. Att det kan jag inte hjälpa den här. Nej, vad synd. Men tack ändå. Tack, tack. Där försvann Lennart och den sista livlinan. Ja. Jag gissar på B, salthalten i vatten. Det är verkligen en gissning också. Och du vill gissa och inte stanna? Ja. Har du tänkt klart? Ja. Och Hannas aning om att det inte var lungkapaciteten, den stämmer. För det mäter man med en spirometer. Och så har vi luftfuktigheten som man till exempel kan mäta med en hygrometer. Salthalten mäts med en salinometer. Du skulle ha svarat vindens hastighet. Shit happens. Ja. Men hörru du, var det här shit? Nej, jag tycker inte det. Nej. Faktiskt. 100 000 är inte dumt heller, för att jag åkte hit utan pengar. Och vad var det du sa att du skulle göra för pengarna du vann här? Ja, ta körkort till exempel. Lycka till med körkortet. Tack. Och var glad jag är att du har fått lite revansch. Ja, det tycker jag också. Liselott Fredrik, 100 000 till dig. Grattis! Ja, tack. Snyggt! Tack!